I år så fyller Sveriges största morgontidning, Dagens Nyheter, 150 år. Och DN har förstås bevakat alla de där kriserna. Vi ska ta och titta på några klassiska första sidor tillsammans med chefredaktör Peter Wolodarski. God morgon och välkommen till Nyhetsmorgon. God morgon. Men du Peter, vi måste ju börja med det givna såklart, ja. Veckan. Idag ser Dagens Nyheters etta ut så här. Stefan Löfven, SD är ett nyfascistiskt parti. Den rubriken, hade du trott att du skulle få ansvarig att sätta den för en månad sen eller två eller tre kanske? Nej, och jag vet inte ens om jag trodde att vi skulle sätta den idag heller, därför att tonläget trappas upp nu. Ja. Det är hårdare ord från alla parter mot varandra, och jag vet inte om det egentligen gynnar någon. Nej. Hur viktigt är det då för oss journalister att ska vi dras med i det där hårda och höga tonläget? Eller hur tycker du? Vi måste ju berätta om vad de ledande aktörerna säger. Mm. Det kan vi ju inte dölja. Om det är det här som statsministern säger, så måste vi berätta om det. Oavsett vad vi tycker om det. Sen kan vi ju också i valet av vad vi gör ut, vad vi själva sätter för rubriker, påverka stämningsläget. Mm. Man är naiv som journalist om man tror att man inte är en medaktör. Det är vi ju också, på sätt och vis. Hur dramatisk skulle du beteckna den här veckan? Men den är dramatisk. Vi har inte haft ett extra val i modern tid sedan 1958. För övrigt, 58 var det den enda gången i svensk politisk historia i demokratisk tid som vi har haft ett extraval. Mm. Så att det är klart att det här är en väldigt speciell situation. Och den är också speciell därför att få trodde att vi skulle hamna här i höstas. Det kom som en stor överraskning för de flesta. Det har ju pratats om utsträckta händer och allting, och nu är det kanske mer polariserat än på mycket, mycket länge inom svensk politik. Ja, mycket fastlåsta positioner. Och om man ska klara av att hantera den här situationen, så måste man nog börja låsa upp det. Men det verkar inte som att det kommer gå före valet. Kanske är det så att valet behövs för att man ska kunna ta nya steg sen. Mm. Ibland är det så där att det krävs någonting som bara bryter av. Mm. Och det är möjligt att valet är det. Peter, DN fyller 150 år i år, stort jubileum. Och vi har tagit fram några klassiska första sidor som du har framför det här, och politiska kriser. Jag tänkte vi skulle bara nämna lite kort om några av de här. Vi börjar 1914. Bondetåget. 30 000 bönder tågar mot Stockholm. Försvarsfrågan är den tidens stora stridsfråga, och också i samband med demokratins genombrott. Och kungen ger böndernas stöd. Gustav V måste det ha varit då, va? Gustav V, ett tal, vilket sen leder till en konstitutionell kris i Sverige mellan regeringen och kungen. Och statsminister Karl Staaff, den liberale, avgår. Mm. Och nästa vi har här, det var då 1958, när vi har haft nyval eller extraval som det heter. Och då var det inte försvaret utan pensionerna som var den stora stridsfrågan. Vi hade haft en regering mellan Socialdemokraterna och Centerpartiet, dåvarande Bondeförbundet. Och en folkomröstning. Den regeringen löstes upp, det blev extraval. Ja. Och väldigt stor dramatik efter det valet också, för det var ett jämnt politiskt läge. Och en folkpartist la ner sin röst i andra kammaren, och Socialdemokraterna vann pensionstiden. Mm. Vi fick ATP. Och längst bort där ser jag Torbjörn Fälldin. 44 års S-styre slut. Nu tar Fälldin över, också en klassisk första sida. Nu är vi ju vana vid maktväxlingar i Sverige på ett helt annat sätt. Borgerliga regeringar kommer, socialdemokratiska kommer. Men då hade ju 1976, vi hade inte haft en borgerlig, hade haft S-styr i praktiken sedan 1932. Så det här var ju, verkligen en historisk händelse när de borgerliga partierna gick fram gemensamt. Och det blev ett regeringsskifte. Ja. Och Fälldin som statsminister. Och Fälldin är även inblandad i nästa första sida. Då gäller det kärnkraften. Ja. Ständigt denna kärnkraft, och den är kvar fortfarande. Ja, den frågan är inte löst. Under hösten så var ju energifrågan en av de här saker som partierna blev osams om. Ja. Hur ska man hantera framtiden för kärnkraften? Och det spräckte den första Fälldin-regeringen och har följt med som en sån där väldigt besvärlig sak för de borgerliga ända sedan dess. Mm. Sen har vi då en mycket bekymrad och ledsen Ingvar Carlsson, får ju säga. Det här är bara dagarna efter mordet på Olof Palme. Vi måste samarbeta, var hans budskap. Han blev ju statsminister då efter mordet och försökte så gott han kunde att samla nationen. Mm. Gick det bra? Det måste man nog säga. Mm. Att han klarade, han var ju underskattad när han tillträdde, tror jag, som statsminister. Det var många som inte trodde det skulle gå så bra. Mm. Men i efterhand, jag tror, med historiens ljus, och hans statsministerperiod har vuxit.
Sista ettan där, där har vi regeringen avgår står det. Skulle, den ser inte helt olika ut än en första sida som skulle kunna vara på DN idag. Nej, förutom att formatet är annorlunda. Ja. Det var ju broadsheet-format, det här stora fullformatet. Ja. Och idag har vi tabloid. Men nej, det är ju på sätt och vis likt. Det var ju 91, den borgerliga regeringen tillträdde. Och så dramatiken där i Sveriges Televisions tv-studio på valnatten när Bengt Westerberg reser sig i soffan när Nydemokratis ledare Ian Wachtmeister och Bert Karlsson kommer in i studion. Mm. Och det blev ju en symbol för detta med folkpartiledaren som säger att vi tänker inte samarbeta med Nydemokrati. Låter det bekant? Ja, lite va? Precis. Och dessutom så är Ian Wachtmeister ju rådgivare åt Sverigedemokraterna idag. Ja, det finns ju, det är klart att det finns ett slags systerskap mellan de två partierna, även om de delvis är olika. Men de förenas definitivt i invandringsfrågan. Finns det något, tycker du, som vi kan dra lärdom av sen det här hände med Nydemokrati? Alltså, jag tänkte, satt i dagens dramatiska situation. Det var ju många som trodde att efter den där upplevelsen, Nydemokrati åkte ur riksdagen 94. Ja. Mycket tror jag, inte så mycket beroende på deras motstånd mot invandring, utan för att det var allmänt kaos och oreda. Mm. Många trodde ju att den här frågan var löst. Mm. Det skulle inte hända igen i svensk politik. Men nu är vi ju lite grann i den där situationen igen. Jag tror en lärdom är att om man låser sig fast för hårt vid olika ståndpunkter om vad man ska göra och inte göra i hypotetiska situationer, då blir det problem. Ja. Du, nu går vi mot, ursäkta mig lite råslig alltså, ett extraval som det heter, nyval kan man också säga, 22 mars. Då undrar jag så här, hur hård kommer den här valrörelsen bli? Ja, alltså att döma av den här debattartikeln idag av Stefan Löfven, hård. Också en del av de angrepp som Socialdemokraterna får från de borgerliga. Så det blir nog en tuff valrörelse. Många känner ju att det är mycket, såklart, att det är mycket som står på spel. Mm. Men den stora frågan är, vad är det i grunden som kommer förändras av ett extraval? Kommer vi få en radikalt förändrad riksdag? Det tror inte jag. Nej. Utan jag tror vi kommer ha ungefär samma situation med Sverigedemokraterna som någon slags tunga på vågen mellan de här två blocken. Mm. Så att lösningen finns inte ännu. Oh, vilken rysare det här blev, Peter. Du, tack så mycket för att du kom hit och hjälpte oss att minnas lite. Grattis till 150-årsjubileet och ha en fortsatt trevlig helg. Detsamma.